Då tittar vi på lite mer detaljer här då på det första steget som är att man ska skaffa sig en så kallad exekutionstitel. Och här uppe kommer ni nu kunna följa ärendegången genom ett utmätningsärende från första steget där man ska skaffa sig en exekutionstitel till sista steget där man utmäter egendom. Och då ser ni att det är lite blåmarkerat runt här och det är det steget som vi är på när jag pratar. Ja, för att Kronofogdemyndigheten, alltså KFM, ska kunna genomföra en specialexekution, i det här fallet en utmätning, så krävs det att skulden är fastslagen genom en så kallad exekutionstitel. Och jag ska snart komma till vilka exekutionstitlarna är, men jag ska säga någonting om syftet med det här först. Och det är så här att det måste vara bevisat att det finns en skuld som ska ha varit betald. Annars så får ju inte Kronofogdemyndigheten använda det statliga våldsmonopolet. Alltså, vi måste skydda medborgarna mot att staten och dess myndigheter använder sitt våldsmonopol som jag pratade om innan. Alltså att staten kan utöva någon slags tvång på oss medborgare. Vi måste skydda medborgarna från att staten gör detta när staten inte ska det och myndigheterna inte ska göra detta. Och det är därför det krävs en exekutionstitel som visar att jo, men staten och dess myndigheter ska agera för att det finns en skuld som inte är betald och det är dags att starta en process för en utmätning i slutändan som ju då är själva tvånget som Kronofogdemyndigheten utövar, den så kallade utmätningen då. Och för att alla då ska veta från början att ja, men det här är ett ärende vi ska gå vidare med, då måste man kunna visa en så kallad exekutionstitel för Kronofogdemyndigheten. Därför blir detta det första steget i utmätningsprocessen. Och det här regleras i tredje kapitlet i utsökningsbalk som vi tittade lite kort på i första delen här. Jag bara visade hur lagen ser ut och så. Ni får jättegärna nu pausa filmen här och så öppnar ni utsökningsbalk och kolla lite i tredje kapitlet vad det står där. Och då har vi några exempel på så här exekutionstitlar. Då har vi bland annat en dom ifrån domstol kan vara en exekutionstitel. Den ska ha vunnit laga kraft. Och det betyder en dom som har vunnit laga kraft betyder att den inte längre kan överklagas. Det vill säga, den är fastslagen och det spelar ingen roll om någon av parterna överklagar för att tiden för överklagan har redan gått ut. Så att domen är som den är. En sådan dom som har vunnit laga kraft kan alltså fungera som exekutionstitel. Det vill säga, när borgenären ansöker om utmätning genom Kronofogdemyndigheten, då kan de ta med sig en dom från tingsrätt som säger att här finns en skuld. Gäldenären har inte betalat till borgenären och gäldenären är tvungen att betala till borgenären. Det funkar då som en exekutionstitel och det här framgår då av 3.1, tredje kapitlet, första paragrafen, första stycket, första punkten och 3.3, det vill säga tredje kapitlet, tredje paragrafen. Så öppna jättegärna nu lagtexten och ha den framför er så att ni kan titta på den. Jag hoppar inte så mycket fram och tillbaka mellan lagtext och min presentation för det blir så rörigt, men jag kanske gör det någon gång. Jag kan göra det snart. Men plocka fram lagtexten ni också. Så jag går vidare. Förlikning, om ni kommer ihåg, det har vi pratat om innan också i både det här med vinna laga kraft och förlikning har vi pratat om när vi pratade domstolarna och processförfarande i de två lektionerna. Så det kan man också repetera om man vill. Men förlikning, det är alltså i vissa tvistemål, de så kallade dispositiva tvistemålen, där kan parterna, det vill säga kärande och svarande som har, där kärande stämmer svarande. Parterna i ett dispositivt tvistemål, de kan träffa förlikning. Det betyder att de kommer överens utan att domstol behöver fatta beslut i frågan, det vill säga döma i frågan. Så innan det kommer fram till att domstol dömer i ärendet så kan alltså kärande och svarande komma överens och hitta någon slags kanske kompromisslösning eller så. Det är det vi kallar förlikning. Och ett sådant förlikningsavtal som man kan då ha med sig
till Kronofogdemyndigheten funkar också som exekutionstitel. På samma sätt som domen gör. Då kan ju Kronofogdemyndigheten se av det här förlikningsavtalet att jo, men det finns kanske då en skuld. Gäldenären är skyldig att betala borgenären de här pengarna. Och då kan man använda det sen för att driva in skulden. Och det här framgår då av 3.1 första stycket andra punkten. Ni ser här vid 3.1 första stycket första punkten. Och 3.13 där vi också får lite info om det här förlikningen. Och en tredje sån här exekutionstitel som jag ska nämna, det är Kronofogdemyndighetens egna beslut om så kallat betalningsföreläggande. Och det här framgår av 3.1 första stycket åttonde punkten och 3.11 utsökningsbalk. Betalningsföreläggande ska jag prata lite mer om alldeles strax. Det är helt enkelt så att Kronofogdemyndigheten kan hitta på en egen exekutionstitel. Här kommer den ju från domstol, här kommer den ju från att parterna har kommit överens under tiden ett ärende har hanterats i domstol till exempel. Här är det så att det har inte varit inblandat någon extern part i det här, utan det är Kronofogdemyndigheten själv som har beslutat om så kallat betalningsföreläggande. Och då funkar det beslutet om betalningsföreläggande som en exekutionstitel. Då ska jag prata lite mer här om det så kallade betalningsföreläggandet, för att jag tror att de flesta har lite hum om och lite koll på vad en dom är från domstol och förlikning också. Men just betalningsföreläggande har vi inte pratat så mycket om tidigare i kursen, så därför vill jag lyfta upp det lite extra här och redogöra för vad det är då, eftersom det fungerar som en så kallad exekutionstitel. Och det här kan man säga är en del eller en variant av en så kallad summarisk process. Det här är en summarisk process. Det är alltså en annan process än den vanliga domstolsprocessen. Syftet är att man ska spara tid och resurser. Att alla ärenden inte ska behöva gå via domstol. Summarisk process för att slippa domstolsprövning. Betalningsföreläggande är en sådan process. Det här regleras utav lag om betalningsföreläggande och handräckning, vilket förkortar den till BFL. Och det går till så här att borgenären anmäler en så kallad obetald och förfallen skuld. Obetald, ja, det förstår vi vad det är, den är inte betald, gäldenären har alltså inte betalt. Förfallen, det betyder att det måste ha passerat det datum då skulden skulle ha varit betald, då är den förfallen. Om idag är sista dagen att betala skulden så är skulden förfallen imorgon till exempel. Så borgenären anmäler en obetald förfallen skuld till Kronofogdemyndigheten. Helt enkelt, den där gäldenären har en skuld till mig och den skulle ha varit betald. Jag ansöker om betalningsföreläggande. Och då hör Kronofogdemyndigheten av sig till gäldenären, alltså G, och ber dem yttra sig. Det vill säga, det har kommit in en ansökan om betalningsföreläggande gentemot dig. Vad tycker du om det? Stämmer det här eller stämmer det här inte? Och då är det så här att om G inte yttrar sig, det vill säga att om G inte svarar på Kronofogdemyndighetens uppmaning att inkomma med liksom ett bestridande till exempel. Ett bestridande är ju att man säger att nej, men jag har inte den här skulden. Eller den här skulden skulle inte vara betald. Eller jag är visserligen skyldig den här borgenären pengar och den är förfallen skulden. Men jag tänker inte betala ändå för att jag har inte fått det som jag köpte av borgenären till exempel. Eller jag har inte fått pengarna av borgenären som jag lånade. Så varför ska jag då betala tillbaka någonting? Det är också ett bestridande. Så om gäldenären inte överhuvudtaget hör av sig med ett bestridande eller ett okej, jag håller med om att jag är skyldig pengar, då beslutar Kronofogdemyndigheten om betalningsföreläggande. Samma sak om gäldenären hör av sig, det vill säga yttrar sig, men i det yttrandet säger att ja, jag erkänner skulden och den skulle ha varit betald. Då kan också Kronofogdemyndigheten besluta om betalningsföreläggande. Det jag pratade om innan det här, när gäldenären faktiskt bestrider, det vill säga att man säger att
skulden finns inte, skulden skulle inte ha varit betald, eller skulden finns, skulle ha varit betald, men jag tänker inte betala av någon annan orsak. Till exempel, jag har inte fått pengarna som jag lånade, eller jag har inte fått varorna som jag köpte och därför är jag skyldig pengar. Så om det handlar om att jag har köpt varor av en borgenär som jag då ska betala för. Om jag inte har fått de varorna så ska inte jag behöva betala såklart. Så detta är ett bestridande. Om gäldenären yttrar sig och bestrider skulden, då kan Kronofogdemyndigheten inte besluta om betalningsföreläggande. Utan då är det en så kallad tvistlig skuld. Kronofogdemyndigheten kan bara fatta beslut om betalningsföreläggande i otvistliga skulder, alltså där det inte råder en tvist om skulden. Då fungerar den summariska processen om det inte råder en tvist, för att då konstaterar man ju att parterna är överens. Borgenären hävdar att det finns en skuld, att skulden skulle ha varit betald. Gäldenären erkänner att det finns en skuld och skulden skulle ha varit betald och har inget övrigt att invända emot. Ja, då räcker det ju att Kronofogdemyndigheten säger att ja, okej, ni är överens. Vi beslutar om ett betalningsföreläggande. Och då fungerar betalningsföreläggandet som en exekutionstitel som Kronofogdemyndigheten själv då kan ta till sig och säga att här har vi beviset på att det finns en skuld som skulle ha varit betald. Nu kan vi gå vidare i processen här uppe med en utmätning. Om det är så att det finns en tvist, då lämnar Kronofogdemyndigheten ärendet till tingsrätten och då behandlas det som ett dispositivt tvistemål. Och det kan ni repetera i lektionen om processförfarande om ni vill. Ska vi prata om ansökan och beslut snart?